Larsson har ingen sup. Detta är en k-pist. Ta vapnet. För larm. Ni vägrar alltså? Väcker någon somnat? Kan du inte reglementet, Larsson? Larsson kan inte reglementet. Ja, tjena Kristoffer. Jag har på ryktesvägar hört att du tänker ingå det äkta äktenskapet med den här lilla vackra flickan som heter Linda. Då undrar man ju genast om det är välbetänkt. Alltså alla mina kompisar som är gifta är gråhåriga. Jag är inte gråhårig och jag är ju inte gift. Men jag har varit gift, jag har blivit lite grått i mustaschen. Men sen så kommer ju inträffa något helt nytt för dig. Och du som inte kan de nya reglerna, alltså Kristoffer, kan inte reglementet kan man säga. Ja, för när du gifter så blir det ett helt nytt reglemente nämligen. Ja, äktenskapsreglementet. Glöm alla andra reglementen, för nu kommer ett helt nytt reglemente och du kan inte det reglementet. Du kommer få avsevärda problem. Det är nog slut på att sitta i soffan skitbakfull och titta på Repmånad och andra tokiga filmer. Nej, det kan du nog glömma. Men i alla fall, ja, det ska bli intressant att höra hur det här går i fortsättningen. Hur som helst. Stoffe och Linda, jag önskar all lycka här i världen och hoppas du lär dig reglementet. Det är väldigt svårt, tar många år. Lycka till och grattis. Hejsan.